Det läste oss mot Alexander, då var det Alexander, han gick fram till honom och bara ville hälsa när matchen började börja. Och Fedor hälsade tillbaka och bara tog Alexander och han och kastade han. Och sen han bara, det är sjukt explosiv Fedor. Så han vann ändå. Nej, var det Fedor som slapp på matchen ända fram till finalen, för han hade liksom bara mätt han lämnade ihop. Jo. Det var kul i finalen som jag hade. Du, ska inte zooma någonting? Det är bäst. Okay. Då ska man hellre gå med det här. Ja. Inzoomning. Vad sa du? Ja. Jo, det är ganska bra kvalitet på den här. Det är bättre zoom. Ja. Får väl ta någon dag senare med båda på min sen så får du skicka lite bra kvalitet. Så får jag tycker det är jävligt kul. Nej, jag fixar inte om vi ska. Ja, det kanske är enklast. Ska vi ta den? Är det sista match? Nej, nu är det sista match. Olle, ja. En sista match, Olle! Mot Patrik Hellström! Kom igen, Patrik. Kom igen, Olle! Kom igen. Vänta! Kom igen då! Kom igen, Olle! Det är fantastiskt. Ja,
Fortsätt. En minut kvar. Kom igen, Olle. Åja, där har du Ars. Kom igen. Kom ihop. Men det är inte bra. Snyggt och lätt.